idag blir det midsommarfirande här hos mig. Det blir min förrätta partikollega Mona Sahlin. Och sen så blir det Ebba Busch, kan man inte tro. Och sen så blir det också Lena Hallengren. Jag tror att det blir klart här nu. Oj, nu plingar det på dörren. Vem kan det vara? Hallå, hallå Magda! Ja, här kommer jag. Gud vad det ska bli spännande. Fira midsommar med Ebba och så. Och sen så får vi, ska vi spännande se hur det blir med stugan. Men gud vad kul att du kom, Lena. Vad fint du har det här. Oj, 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 vad fint. Du kanske kan hjälpa mig i köket lite. Absolut, vad kan jag göra? Jag var en melon kvar då. Och jag tänkte att du skulle få göra den, vill ja, du det? Ja, absolut. Oj, jag är så himla bra på att skära melon. Ja, jag gör det. Nej, jag vet inte hur det blir med stugan i år. Ebba är ju ny. Och hon kan nog vara lite tjurig. Nu plingar det. Hej Ebba, välkommen. Hej. Jättetrevligt att få vara här. Kul att du kommer Ebba. Häng av dig här och så ska vi se vad som. Åh! Vad händer? Jag åkade skära mig. Ja, jag svär på. Hej. Lena, hur går det? Ja, Magda, här är lite blommor till dig. Blommor? Ja, det är plast. Välkommen in. Ebba, Mona är här. Så, kära vänner. Varsågod och sätt dig till bords. Så börjar vi äta snart. Jag bara sätter de här vackra blommorna i en vas. Lena. Så, här kommer jag med melonerna. Kära vänner. Hugg in. Små sosarna är lustiga att se. Små sosarna är lustiga att se. Skål! Väldigt god. Kära vänner. Vi gör väl precis som vanligt när det gäller stugan. Jag har förberett lite. Ebba, jag tänkte att du skulle ta den första veckan. Jag har tagit semester hela juli. Så att jag tar stugan hela den perioden. Nej, men Ebba Busch, så är ju inte tanken. Utan vi har ju då den här stugan tillsammans. Jag måste ju få vila upp mig. Inför valet i september, eller hur? Du är ju inte ensam att ha ett val. Du måste ju förstå att vi har ju den här stugan tillsammans. Men gud vad ni är gammaldags! Alltså vi är ju självklart socialt demokratiska. Alltså det är därför inte jag umgås med socialdemokrater. Ja, men... Ni måste ju tänka nytt, tänka efter. Ja, men Ebba Busch, min vän. Jag inte är en vän. Åh, jag saknar Jimmy och Ulf! Åh, någon måste ju vara vuxen i rummet. Ebba! Ebba! Vi måste ju nå en överenskommelse som gynnar oss alla. Jag vet en som kan medla, jag ringer han. Men Ebba! Ebba, snälla du! Kom ut nu så får vi prata. Bara om ni lovar att vi sitter och diskuterar. Vi lovar. Det är ju hon som håller på. Jag sitter fast. Men vad? Magda, har du någonting? En yxa, en såg eller någonting sånt? Ja, du måste vara med och medla här. Ja, det är Ebba nu. Ja, hon är helt uppe i det blå. Ah! Är det ingen fara, Ebba? Jag kör på. Ja, hör nu här. Jag har på högtalare. Det är Gudrun. Ebba, Gudrun här. Det är jätteviktigt att ni pratar om stugan och det ni ska göra i sommar. Ni måste prata. Jag struddar i stugan, jag vill bara komma ut! Hur gick det, Lena? Det är ingen fara, jag klarar mig.
Ja, men vi ska inte bråka om den här stugan längre. Tjejer, ta det lugnt nu, men en tråkig sak har hänt. Vadå då? Vad har hänt? Det är en rysk oligark som har köpt stugan. Så vi kan inte semestra här i sommar. Det är de här